val. Vi börjar med liksom val. Och tjena tillsammans som också här på Power Soda. Och det här var fina tider här. Ska se när vi laddade upp den här. Det var 29 mars 2013 och nu är det som vi börjar med liksom val. Sådär. Ja, så var det. Men det är en väldigt fin video här, voice crack. Vi börjar med liksom val. Ja, det var satt.